Kommer de? Jag ser det. Wow. Satan vad du skräms. De är tillbaka. Hon är tillbaka. Fattar du? Hör du vad jag säger? Fan, tillbaka. Är han tillbaka också? Det här svarta helvetet. Det är röda sportbilen. De är skubbarna. Det har jag väntat på hela jävla året. Lägg av, Mårten. Har du ingenting annat i huvudet? Och nu då? Ser du för fan vad de gör? Nej, jag vill titta. Nej, men... De är tillbaka. De är tillbaka. Är de bra, de här? Ni säljer väl inte de där filmerna? Nej. Nej, vi säljer dem inte. Vi köper dem. Hundratals. Gör du det nu då? Jo, jag ska... Sluta och klia det där förbaskade skägget. Ta av det, jag hatar det där skägget. Fasar, du är hemsk. Du tror att du är någon jäkla Perry Mason som går omkring med det där skägget hela tiden. Varför har du lagt det till med skägg förresten? Varför har du det? Perry Mason hade ingen skägg. Vad ska vi nu gå? Gå till ICA-butiken istället, för den är Mårten, så kan du prata med honom. Släpp hunden! Gå och prata med Mårten. Hör du det? Gå och prata med Mårten istället. Släpper jag? Nej, det gör jag inte! Och du går inte ut och håller på med ditt jävla skjuteriet! Inga mer kaniner, hör du det? Jag är så trött på de där jäkla kaninerna. Kommer du hem till middagen? Va? När kommer jag inte hem till middag? Ja, det vet man väl aldrig med dig. Jag har aldrig ätit rökt lamm förut. Det var jättegott verkligen. Det här är älg. Tänk om du har syskon som du inte vet om. Du kan. Ja. Har alla ätit upp så kanske vi skulle ta och gå vidare till desserten. Det blir jordgubbar från eget land. Och grädde från egen ko. Som Mårten har mjölkat, jag menar som plockat. Ja. Va, kan du plocka jordgubbar också? Skjuter älg och plocka gubbar, va, Mårten? Inte dåligt, Mårten. Ja. Det har du inte med att göra. Du, våra jordgubbar är fan så mycket sötare och godare än deras. Han plockade. Han plockade. Ja, hur fan ska man annars plocka jordgubbar? Jag har sagt bjuder på middag ikväll. Ja, gör det. Så slipper vi Ivars gamla kött. Vi tar fan igen då. Nej, jag vet inte. Hon måste bjuda upp henne nu. Annars får bjuda upp mig istället. Nej.
nu då! Är du färdig? Om du tänkte lite längre än din korta näsa är lång, så skulle du förstå att saken är något mer komplicerad än vad den först verkar. Precis, den är mer komplicerad än vad du gör. Kan jag få tala till punkt? Du pratar, visst, prata till punkt bara. Visst, fortsätt. Jag har inte bara mig själv att tänka på. Jag har gån att tänka på. Jag har dig att tänka på. Tänker du någonsin på mig? Du tänker bara på dig själv, för du är... Kan jag få tala till punkt? Du tänker bara på dig själv. Och inte på Mårten och mig. För det andra, jag har talat med Fanny. Fanny har försäkrat att, ja, att hon kan handskas med med Mårten. Det är ingen fara med Fanny och Mårten, va? Och om du åtminstone inte litar på din egen son, så kunde du väl åtminstone lita på att Fanny med öppna ögon inte skulle hålla på med sin egen bror. Tror du att jag litar på Fanny? Tror du att jag litar på Mårten? Och framförallt, tror du att jag litar på dig? Jag litar inte ett dugg på dig, inte på någon kar, därför att ni är precis likadana. Och även om jag skulle lita på Fanny, så lita inte på Mårten, för han är din son och ni är precis likadana. Alla män är precis likadana. Och jag ska säga en sak, jag ångrar att jag någonsin gifter med dig, för du gör ta med fan inte ett skit. Du vet precis vad som händer när de åker ner till folkparken där på danserna. De håller på i bilarna och tuttar och whisky och allt möjligt, och sen så går de och knullar bakom. Det vet du, för det var precis det du gjorde med Alice. Och det glömmer jag inte. 30 år. Och jag vet precis vad du har gjort. Och ni är precis likadana. Och Mårten är, jag ser ju på honom att han är precis som du. Vi har sett på din sida på husen. De är, hur många våningar kan det vara? Det är ju hundratals våningar. Detta är ju inte klokt. Det är väl ingenting med mamma. Men jag märker att det är något. Vi har käkat falukorv en hel jävla vecka. Jo, något är det. Men vad är det då? Är det vänder om? Jaha, här har vi ledighetskommittén, ja. Vad gör ni? Sitt när jag tänker. Ja, då måste jag göra det också. Japp. Kul att se dig, Eva. Det är inte så ofta nu för tiden. Fan, istället så citerar nu. Just det. Hämtar du mig ikväll, älskling? Absolut, älskling. Sovit gott? Mm. Så när man ser er två, då tycker man verkligen synd om människan. Ragnar. Kör försiktigt. Älskling. Är det hunden som luktar, eller har ni släppt det? Idiot. Mm. Och där de har den. Vilka då? Gottfrid och Ivar. Ja, de käkar väl frukost nu. Frukost? Det är väl kväll där borta? Det var det jag sa. Middag. Det är väl enda gången Ivar öppnar käften. Mm. Eller vad säger du, Elvis? Och så kommer det en långbåt. Det var också en sommar. Jag hoppas hon kör försiktigt nu. Well, here she goes. Your daughter, my favorite niece. Du, Sven. Jag får nog ta och lära dig lite svenska nu, ja. You are. I don't have the faintest idea what you're saying. But we'll straighten it out. I'll teach English.